Och lilla höstresa, den startar på Landvetters flygplats. Nej, jag blev utan. Ja, de var törstiga. Men det måste finnas en anledning. Jag tar min ikväll. Ja, efter körning. Efter körning. 45 mil. Vi flyger med Brussels Airlines. Därför så får vi göra ett byte här på flygplatsen Bryssel. Var har vi hamnat nu? Nu är vi i Bryssel. Hör ni där uppe? Okay. Och hungriga är vi efter flygresan, så vi stannar till så fort som möjligt på vår väg mot Portugal. Det är alltså floden som bildar gräns mellan Spanien och Portugal. Vi har nu att köra 45 mil från Sevilla till Lissabon. Men det är ju inga problem med en gammal taxichaufför. Fyra hjul, en av fransk historia, och ganska bra tycker jag. Det är stadigt på tillåten hastighet, 120 km per timme på en portugisisk motorväg. 29 grader varmt på eftermiddagen här. Men det är inte 29 i bilen alltså, det är på utsidan. Här har vi AC. I detta boende så köpte vi med frukost, för den var så väldigt god på detta stället. Det är alltså samma ställe som hyr ut vår lägenhet. Det är ett alldeles perfekt ställe att bo på den här södra sidan. Lugnt och fint. Sen tar man båten över till Lissabon och det ingår i det kommunala färdsystemet. Det finns 5 stycken spårvagnslinjer som körs av väldigt gamla fina spårvagnar i sitt ursprungliga skick.
Den här hissen är en utav de stora besöksmålen i Lissabon. Den startade de att bygga 1900 och 1902 var han klar. Och den drevs med ånga att börja med, men elektrifierades 1907. Så tala om kvalitet. Och efter en dag med trötta ben i Lissabon så drar vi oss hemåt. Eftersom vi bor på södra sidan om floden så får vi åka på den här 25 aprilbron för att komma vidare norrut. Som ni kan se så är det ett jättefint väder, så det kan vi inte alls klaga på. Det här slottet vi är på väg till, det ligger i en nationalpark som är 145 kvadratkilometer ungefär. Det ligger väldigt fint.
På väg tillbaka ner mot Lissabon så passerar vi den här motorbanan. Och middagen på kvällen, den intog vi under restaurang och under våran lägenhet. Och det blev en riktig originalpizza. Spårvagnar i Lissabon är väldigt gammalt. Det startade för många år sedan. Det var 1873 första och då drogs de ut av mulor. Men de bytte till el 1901 och de här spårvagnarna, de är väldigt gamla. Så de har renoverat upp till nyskick som det var. Är det så att man vill göra en guidad tur i Lissabon och även på floden, då kan man hoppa på den här bussen. Här har vi nu hoppat av spårvagnen på ett torg med väldigt god utsikt över Lissabon. Gotta know.
den här spårvagnen är nog byggd i början på 1900-talet och är avsedd för att gå i en starkt lutande backe. Våran lägenhet är utrustad med wifi. Det går skit i då. Vad då? Dålig täckning. Det var ju bra täckning. Säger du ja? I ditt sovrum? Nej. Vi får gå ut på gatan. Ja, vad gör han här Larsson? Han springer runt med en tv i näven. Det blir inget. Ja, vad gör Larsson där borta i hörnet då? Han står i skamvrån alltså. Vad sa du? Filmar du? Jajamän. Får vi äta nu? Nej. Nu var det slut med Lissabon för den här gången. Och ut med sträckan vi kör här så finns det gott om korkekar. Nu har vi kommit fram till en riktig turistfälla. Här finns det gott om solturister som åker nu. Och förmodligen så ligger de som packade sillar här på sommaren. Thank you.
Här finns då ytterligare en motorbana att kolla in. Här hade vi lite tur. För 5 euro styck fick vi åka in i bandepån och titta på race. Och det var då 24 timmars med Bentley-bilar. Jag kan tänka mig att varje bil kostar flera miljoner. Otroligt fina. Precis som på ett riktigt race så finns det ju monitorer som man kan läsa av antal varv och tider och så vidare. Back again. And for the high time, and for the high time.
på stranden investerar vi i ett par parasoller och några solstolar. Kändes det här då? Nej, det var faktiskt varmare än jag tyckte först. Det är nog en 22. Man var med Vättern så tyckte jag att det var skönt där. Okej. Okay. Så att, rekommenderar ett dopp. Och vi ser vad det kan bli då. Ja. Och så här års behöver vi ju inte trängas med så många badgäster. Och detta hotellet bodde vi 2 nätter och det var nog det billigaste boendet på hela vår resa. Det börjar ta på vår lediga tid, så vi får börja dra oss mot Spanien för att göra några nätter där också. Nu när vi har lämnat Sevilla och kör söderut så ändrar sig landskapets karaktär ganska avsevärt.
Här i omgivningen så bor vi två nätter, cirka 2 kilometer från den här stadskärnan. Och staden just här då, den har en solig och en skuggig del. Otroligt fint landskap och helt tomma vägar i princip. I den här byn har vi stannat till för att ta en förmiddagsfika. Och då passerar detta bröllopsfölje. Och nu när vi räknar på var vi är någonstans och sen kollar vi hur långt det är till kusten och konstaterar att det är inte så långt. Och här är vi tvungna att visa passen när vi kör in.
här på toppen av klippan så besöker vi ett museum. Och ute på redden ligger det massor av tankbåtar. Vi kom upp till Ronda här ganska tidigt på förmiddagen och då var det inte så många turister. Annars brukar det vara mycket med tanke på att det är inte så långt ifrån Solkusten och upp till detta ställe. Och vi körde från Ronda till Sevilla och det var väl ungefär en 12 mil. Och sista övernattningen blir en stad eller by som låg cirka 2,5 mil från centrum av Sevilla. Susanne, vad är det här för någonting då? Det är flygplansmat, tror jag. Flygplansmat? Ja. Det som ingår i vår biljett alltså. Precis. Där vi sitter lite längre bak där. Boskapsvagnen. Det är boskapsavdelningen, ja. Mm. Thank you.
och resan drar sig mot sitt slut. Vi har haft ett väldigt fint väder, mellan 20 och 33 grader. Och vi har kört cirka 200 mil med våran hyrbil. Och allt har fungerat enligt plan. Så vi är väldigt nöjda med denna resa.